Hej, i det här filmklippet så ska jag visa dig hur man på ett enkelt sätt ställer in så att man alltid får samma teckensnitt, alltså samma stil och samma storlek på bokstäverna när man börjar skriva. Vi börjar med att vi går upp till den här rutan där det står normal. Och då högerklickar, pekar på den och högerklickar. Och sen väljer vi att klicka på ändra. Och då öppnar det sig en stor ruta. Och i den här rutan så ska vi leta upp där det står formatering. Och då tänkte jag att vi skulle prova att använda oss av ett teckensnitt som heter Garamond. Och som ni ser så kommer alla teckensnitten här i bokstavsordning och det finns massor med olika stilar. Ett enkelt sätt att hitta ett som börjar på G, Garamond, det är att börja skriva G. Då får man upp listan över de som är på G. Och här har jag Garamond. Och vi ska välja storlek 18. Och när det är valt så ser man ett exempel här i rutan. Och sen har man två viktiga saker kvar. Det är att sätta en prick framför nya dokument som baseras på den här mallen. Det betyder att varje gång jag börjar ett nytt dokument, alltså börjar skriva på ett nytt papper, så blir det storlek 18 och stilen Garamond. Och den sista grejen, det är okej. Så. Då hoppas jag att det här ska funka.